Hej, välkommen tillbaka till studion ner på centerkorten på Bitchabollen. Här är Momma och Lasse. Vi står här och smullackar svett. Det är fantastiskt varmt och gott. Så det är... Och på centerkorten bakom oss pågår en match mellan Lugi och Kristianstad Handboll, Damelit. Vad ska vi säga om kvällen, Momma? Då är studion klar så att säga med Hans och Henrik. Ja, nej, det är bara vi kvar. Det är väl bara att köra på här nu. Vi kommer ju köra dam och herrelit. Ja. Fram till 7:15. Som vi sa innan, sen därefter kommer det vara semifinal och seniorklasserna. Stämmer. Och sen kommer pojkar, flickor 02-klasserna, semifinal och final. Så det finns mycket godbitar kvar. Oh ja. Sen så hade det varit roligt att träffa den där Henrik Jonsson live någon gång. Vi får ju bara prata via TV:n. Ja. Men vi går väl rakt in i matchen här, Lasse, ja. Och kör vidare. Ska bara kontra lite på Henrik där. Han hade bjudit ner Markolio till någon arrangemang imorgon. Ja. Och vi har ju skickat ut ett mess till Jessica Andersson. Hon kan vara i studion hos oss imorgon. Ja. Det tycker jag är en bra kontra. Så vi kan väl... Samma Daniel Lander tar vägen, det vet inte jag. Nej. Men alltså, så är det ju. Han dricker svart kaffe. Ja, precis. Han sitter i Lund och dricker svart kaffe. Den är bra, den låten. Den är jättebra. Ja, faktiskt. Alla de där artisterna är bra. Ja, det är de. Nog om det. Ja. Nog Oj, det. Vilken räddning. Anna Flodman. Riktig flygare. Ja, hon har vi pratat om tidigare. Hon kommer ifrån... Ersta. Västerås Ersta, ja. Har vi kollat upp. 8-7 till Kristianstad mot Lugi. Ja. Ja, bra satt. Aj! Otur. Hon är snabb, Sara. Så in i bängen faktiskt. Så in i bängen. Det är som du säger, Lasse, ibland när man kommer... För att satsa för hårt så blir avslutet lidande lite grann här i sanden. Jag skulle nästan vilja påstå att man skulle försöka stanna upp om man kan det. Och invänta målvaktens rörelse en aning och sen bara lägga in den. Smart gjort av Sara. Bollen la sig, hon stack och bytte, ja, istället för att ta bollen. Ja. Ja. Nej, jag tror kommer du med för snabb insats så blir skottet för hårt och hela satsningen blir för too fast. Faktiskt, om jag ska välja det. Och det är precis det målvakterna vill, för då kan de göra ett X eller någonting. Och en betydligt lättsammare räddning. Ja, viktigt läge här nu för Kristianstad. Ja. Sara Karlström. Hon skjuter. Nej, det går inte in. Nej, inte det heller. Både över och ut. Over and out. Där satt den! Och vi kommer ha något internationellt inslag. Igår hade vi ju... Vad hade vi igår, Lasse? Vi hade ju norskt, portugisiskt, en norrman som var... Ja, just det, en norrman som gift träffade sin tjej i Portugal. Ja. Ja. Och bodde i... Bollmeister. Ja. Nej, det var ju Lödde. Lödde var det. Det var det i Skåne. Ja. Stämmer. Stämmer, stämmer. Oj, snyggt. Då bollar upp till Kristianstad 9-7. Och det är Caroline Månsson. No! Det var inte mer heller. 10-7. Eller Månsson som vi säger här nere i Skåne. Månsson. Eller Kristianstad säger vi nu då. Ja. Det var slut. Kristianstad Handboll vann med 10 mot 7, Lugi. Vi kan väl säga lite grann, för att ge lite kuriosa kring herr och damelit, så om vi tittar på, ska vi se om den senaste matchen är uppdaterad. Nej, det är inte riktigt. Vi kan titta på här. Här är lite serien. Då är det Flensburgs lag 1 som leder. Den kommer IFK Ystad, sen är Flensburgs andra lag, sen är Rimbo, K
Kristianstad lag 2 och sen Lugi, Kristianstad lag 1 och Malmö ligger på en åttonde plats just nu. Men det är många matcher kvar. Tittar vi på dam elitklassen så har vi förhoppningsvis en uppdatering där, ja. Då är det Köpenhamns lag 2 som leder. Sen kommer Eslöv, Tyresö, H65, Köpenhamns första lag, Kristianstad HK och Drott och Lugi ligger på åttonde plats just nu faktiskt. Som det kan bli. Så kan det vara. Yeah. Och nu inväntar vi nästa match som är mellan Tyresö handboll och HK Drott. Ja. Och jag tror vi börjar med laguppställningarna. Tyresö, nummer 6 Sara Odén, 13 Olivia Svalstedt, 21 Fanny Norsten, 22 Cornelia Hermansson, 25 Julia Lönnborg och 29 Frida Höglund. Om du vill så kan jag ta Drott med. Tar du det med? För jag har det. Paddan var inte klar. Drott ställer upp med följande lag. Nummer 1 Linnea Holmberg, 3 Sara Olsson, 6 Evelina Andersson, 10 Amanda Kullenberg, 11 Linnea Johansson, 20 Vilde Steinlund, 21 Louise Lilja och 50 Victoria Andersson. Där satt hon. Där var de. I all stridens hetta så drar jag ju sönder mina stand-up-stropor. Eller vad heter det? De kan du ha på konserten imorgon. Ja. Ja, vi får väl se vad Jessica tycker om dina strumpor imorgon. Ja, för det första om hon kommer upp till oss. Vi får väl se. Vi kan bara säga vädret imorgon är planerat ungefär som idag. 26 grader. Det står en sol och en liten moln på telefonen. Och ja, jag tror du skulle kunna tänka att fast idag är det nästan molnfritt. Ja, det är några ja, det är stackmoln. Ja, det kan man säga. Det var... Så att idag är det bra. Jag kan säga Öster har 26 grader, Karlstad 25, Kristianstad 27 och Stockholm 27. Det är de vi har inlagt. Det var bra, vet du. Om man nu ska åka dit. Fan, har vi bara gula västar eller? Du svär Jonas, du hörs in i systemet. Fan, har ni bara gula västar? Hör du inte det? Jo, jag hör, man hör ner där. Det är... Fan, har ni bara gula västar? De börjar bli kinkig, det har blivit varmt. De är inte på väg att få solsting, Jonas och Niklas. Ja, det är frågan värt för det är... Man kan ju säga som så, de andra spelarna rör ju sig och fläktar. Visst, de blir ju trötta, men Jonas och Niklas står ju ganska stilla. Inget ont om det menar jag, men det är lite varmt att stå på samma plats kanske. Så är det, så är det. Något jag inte testat, Mubba, det när man var liten, kommer du ihåg, det var så fint väder, så var det ju sanden, den brände ju när man gick på barfota. Kommer du ihåg det? Ja. Tror du att den är sån nu där nere? Nej. Det tror du inte? Nej. Nej, okej. Varför tror du inte det? Det är ju varmt och det är sant. Du menar liksom den där värmen som när man... Man kan knappt gå, du vet sådär. Men den är ju inte ofta här. Alltså det, nej. Det blir inte typ om du skulle vara i Turkiet eller... Sen finns det en skillnad till, Mubba. Vet du vad det är? Denna sanden är ju lite blandad med grus. Ja. Det är ju inte en 100% i havssand. Det finns här ju, men alltså för att fylla ut den här evenemangsstranden så har man ju fått ta till... sandgrus. Ja. Så jag tror inte grus blir lika varmt som sand. Nu är vi på djupet, men... Men de hade inte stått så stilla. Nej, du Nej, det ligger jag någonting. Har varit med om liksom när man steppar snabbt ner till vattnet. Ja, då är det ont. Oj. Det säger man som Lena PH, det gör ont. Det gör ont. Ja. Nej, du har rätt, Mova. Ja. Jag kan sluta fundera på det, men... Ja. Har vi avverkat? Ja. Ja, vi har... Ja, faktiskt den här måsen jag pratade om här om morgonen, den är faktiskt borta hemma hos oss. Jaha. Den som inte kunde flyga, så jag lite orolig var den är. Fanns ja, en gammal kaffeservis som heter Blå måsen, kommer du det? Men du behöver nog inte vara orolig. Nej. För där finns gott om sådana. Det går 13 på ett dussin menar du? Ja, det är nog. Oj! Ja,
matchen igång. Och vi har ingen klocka på andra sidan. Nej. Och räddning. Tyresös målvakt. 0-0. Nummer 22 finns det en, Cornelia Hermansson. Det kan om hon har rätt byxor på sig, så står det 22. Vi chansar på det. Där är hon helt ren nummer 20. Oh! Den kändes rakt in i själen. Men vilket läge hon fick. Ja, skoja, det var ju, ja, det var... Liksom hon var ju 3 meter in i banan när hon var helt fri. Sen sköt hon ju mellanhöjd. Det är ju lite vanskligt om man nu ska vara... Om man ska hitta en orsak till varför hon missade, ja, eller räddade. Hon får en ny chans. Jajamän, hur säker som helst. Fanny Norsten. Yes. 1-0 Tyresö. Helt otroligt. Lilja. Jag tar det faktiskt. Nej, det var inte nummer 7. Ja, de har bytt lite här. Ja, de har nog, för visst fankade det Lilja där ute. Ja, men det är det nog. Det var Lilja. Norsten igen. Thomas Sivertsson, du får inte byta runt på tröjan så. Vi tappar fokus. Vi får lägga in en protest. Vi har sett många matcher, men vi kommer inte ihåg alla namnen. Inte jag i alla fall. Nej. Det är alltså över 1400 lag i turneringen. Oj, snyggt. Ja. Ja, det är helt otroligt. Ja, det är det. Och det är några åldersgrupper som är riktigt stora, precis som vi nämnde igår. 04-orna bland annat till exempel. Jag misstänker att 02-an, som vi kommer att se idag, också ganska stor. Ja. En sån likadan räddning av Tyresös målvakt. Cornelia Hermansson. Då väger lite. Ja. Kommer. Oj. Ja. Oj. Nej. Ja, den såg ut som den skulle gå in. Ja. Men den dansade på linjen. La Dance. Ah, ja, snyggt. Ja, du kastar åt flera gånger. Nej, det är löst där, ja. Nummer 11. Idrott. Linnea Johansson. Japp. Yep. Yes. Ja, bra avslut. Det var inte lätt det. Nummer 29 i Tyresö. Nej. Frida Höglund. Vi har inte riktigt klocka med oss, Lasse. Nej, vi har inte det på backen ena. Oj, oj, oj. Det var en riktigt fint det. Oj. Ja, de har verkligen inte stolpar. Nej, faktiskt inte. I Tyresö. Det är sådana som bara ska sitta, men det är inte alltid de gör det. Nej, nej, men har man tur så tar det tuva in eller sandslott in. Ja, en sandgrop. Ja. Ryggen där, ja. Snyggt. Nummer 15. Ja, då har de gjort en finten till. Hopp. 4-3 till Håk och Drott. Fyra, fyra. Nummer 25. Julia Lönnborg. Ja, snygg räddning. Tar jag sig chansen här att gå upp i ledning.
Och i Ralika. Det var vad tänkte här i mål. Åh, snygg räddning igen. Bra målvaktsspel bägge lagen här nu. Nummer 16 i drott. Som vi inte har. En 4 drott. Linnea Johansson. Ja, det är så här att imorgon så börjar faktiskt elitmatcherna med dam 10-15 och deras slutspel går på 16-15. Herrarna börjar 11-15 imorgon med gruppspelet, kör vidare och sen är det 17-15 som deras slutspel börjar imorgon. Ja. Här är de elit, jag vill bara kolla hur det kan se ut. Jajamän! Ja, hon var bra i mål. Ja. Det var Fanny Norsten som... Sex fem drott. Läge att ta tvåmålsledning nu. Ja, det är för bra läge. Ja, det är... Det var varit... grymt bra målvaktsspel här nu i denna match. Mycket bra. Bra spelat. Ja, snyggt. 29. Tyresö. Ja. Frida Höglund. Och sett Linus idag. Nej. Han sömmer. Ja, det verkar så. Faktiskt inte. Nej, det har jag inte gjort. Det har jag gjort. Och så kommer den. 7-7. Skulle vi vilja ha koll på tiden. Ja, det var en sån studsribba. Oj. Ledning Törese 8-7. Han de inte böjta heller. Ja, det är, det ser lite slitsamt ut där nere. Det har gått några matcher nu. Exakt, tycker du börjar ryka med här? Det är... I sanden så att säga. Det är torrt. Där var det. Nej. Nej. Ja, vad Severson inte riktigt nöjd med att det inte blåste. Ja. Ja, det. Ja, jag kan nog kanske. Ja. Förstår hans tanke. Ja, lite faktiskt. Men det är ju beach handball. Blir lite kontakt. Man kan inte blåsa för varenda kontakt. Oj, hon gör en sån igen. Så. Ja, det har varit många sådana denna matchen. Ja, faktiskt. Ja. Hon gör det riktigt, riktigt bra. Där var det slut. Där var det klart. Ja. Ungarna Köpenhamn ska mötas. Kan det vara nu eller? Nej, det är inte. Det är H65 mot Köpenhamn, tror jag. Någon ska du få veta. Ja, jag bara tänker, de har inte möts väl. Hör H65 mot Köpenhamn, ja. Du har helt rätt, Lasse. Men jag såg att de kom. Man börjar känna igen. Flickorna! Det var Törese som vann. Det var drott. Ja. 8-7. Så är det.
värmen. Funkar den? Den funkar. Ja, då är det dags. Lasse. Japp, igen. Förra årets svenska mästare. Jag tar inte den igen, Lasse. Höjde på sätet där igen. Ja, det nej, det gjorde du inte. Nej, men det var ju tydlig. Jag tittar ju på dem här till du menar med. Köpenhamn, eller? Ja, precis. Jag tittar ju till och med på dem. Vi kör laguppställningarna. Nej. Ja, det gör vi. På 65 hör ställer upp med följande. 2. Anna Johansson. 9. Anna Bardis. 13. Tilda Winberg. 16. Gry Bergdahl. 19. Kristin Tålavsdotter. 20. Anna Olsson. 22. Hedda Källström. 24. Ida Guldberg. 25. Mikaela Fransson. 28. Amanda Andersson. Köpenhamnslaget ställer upp med 5. Lin Blom. 6. Annika Major. 9. Larissa Neusser. 15. Jenny Alm. 19. Debbie Bont. 20. Anne Cicely Lacour. 23. Marie Wall. 31. Louise Föns. 89. Emily Stang-Sando. Det var den. Det var den. Det var den, den, den. Nummer 5, Lin Blom. Nummer 6, Annika Meyer. Nummer 9, Larissa Nusson. Nummer 15, Jenny Alm. Nummer 19, Jenny Bont. Nummer 20, Anna Cecilia Lacour. Nummer 23, Marie Wall. Nummer 31, Louise Föns. Och nummer 89, Emily Stang-Sando. Nummer 2, Anna Johansson. Nummer 9, Anna Bardis. Nummer 13, Tilda Winberg. Nummer 16, Gry Bergdahl. Nummer 19, Kristin Duvstotti. Nummer 20, Anna Olsson. Nummer 22, Hedda Källström. Nummer 24, Ida Guldberg. Nummer 25, Mikaela Fransson. Och en nummer 28, Amanda Andersson. Vi har normalt sett så coachas ju H65 av Ola Månsson. Ja, stämmer. Men jag vet inte om han är ute och fiskar gädda eller... Ja, ute och fiskar rent allmänt, ja. Kanske. Nej, jag vet inte heller. Jag har inte tänkt på det förrän du sa det faktiskt. Utan laget leds istället av Mattias Johansson, nöja assisterande tränare. Från Kristianstad, va? Ja, så kan man dela tjänst i IFK Kristianstad och H65 här. Ja. Nej, det stämmer. Jag har inte sett Ola här överhuvudtaget. Nej. Han har kanske en välbehövlig semester. Det är. Kan mycket väl vara. Kan han behöva. Ja, precis. Så. Så att... Den är 6. Snart. Vi önskar lycka till. Vi räknar med 5. Lin Blom mot Ida Guldberg. Japp. Den vann Ida Guldberg. Det var bra det med H6-förmål. Till och med namnet på ryggen, Lasse. Ja, faktiskt. Det är klass. De förstår att vi behöver hjälp. Exakt. Han måste köra, snyggt. Ja. Ooh. Ja, bra räddning. Så hon. Oj. Emily Stang Sandbo. Ja. Sandu. Sandu, ja. Ja, vi den dansande domaren i alla sen. Nej, men. Åh, oh, snyggt spelat. Oh. Lin Blom. Ja, nice, nice. Väst i Köpenhamn är Jenny Alm. Tror nummer 25 fanns som borta på vänstersidan i H6-tröjan. Jag tror det är från Vinslöv. Ida Guldberg. Tror jag. Lokal förankring.
Fast H65 ligger inte så långt härifrån heller. Eller hur menar du? Ja. Jajamän. Hon har hittat Lin Blom igen. Ja. Och ett är H65. Oj, Ida Gullberg igen. Ja, snyggt att vända den där. Ja, hon gjorde upp förra med. Ja. Nu drar ni långa nästa, tror du? Eller ja, fortsätter? Ja, kanske en gång till, men någon gång kommer väl långa. Där ska jag kunna tänka. Där ja, är effektivt. Lin Blom igen. Där är effektivt, uppe i kortet. Det känns som det är en match mellan Ida Gullberg och Lin Blom hittills. Ja, faktiskt. Ja, ja, jag vet. Stimmt genau. Jag tvekar hon lite. Tycker det blir otroligt bra läge här ute. Blir det inte heller? Ja, hon kör samma. Ja. Men nästa tror jag långa. Kan inte hålla på så eller? Ja, men jag såg en till och sen så kommer långa. Jaha, du gjorde det. Ja, ja. Ja, okej. Vi kan kolla på tejpet sen. Nummer 9. Larissa Nusser. Ja. Hon har suttit långt in. Ja. Bixby. Nej, den är röd den. Det var bra gjort. Ja, det var det faktiskt. Ja, du kan inte säga att hon vände den. Men hon flippade. Hon flippade. Hon har gjort alla deras mål. Ja, faktiskt. Nej, jag kan hålla med. Ida Gullberg. Jag hade hälften rätt. Men, ja, men hon, ja. Hon lade den inte i korta. Eller? Nej, det gjorde hon inte. Det kan vi vara överens om. Åh, snyggt. Hon ville inte in igen än. Hon tyckte hon hade gjort sitt. Men det är hon som avvaktar lite grann. Det vi har sagt innan. Hon har en riktig bussa när hon väl bestämmer sig. Men hon är lite... Mm. Ja. Jajamän. Bra gjort. Ida Gullberg igen. Jajamän. Ja, vad bra att hon inte sköt i första. Den hon sköt ut i blocket. Hon bara höll igen. Oj, nu. Solen ligger på kanske lite. För den är ju ja, den ser är på väg ner lite grann. Om man ska vara lite ärlig. Inspring där. Åh, det är... Åh, snyggt. Lin Blom. Ja, snyggt. Känns tjatigt nu. Ja. Ida Gullberg, Lin Blom. Det kunde vi spelat in så kunde vi gå ut och råka kaffe. Ja. Det är finurlig du. Ja, nu kommer det ändras. Nej, nej, nej. Ja, de tör. Den där passningen var inte så bra. Nej. Det är för bra läge. Där kom det långa. Ja, lite mer långa korta. Ja. Ja. Ja, hon får ju alldeles för bra läge. Jag skulle precis säga, det var inte ens kantläge. Det var ju... Ja, där måste nog Köpenhamn... Ingenting. Inget. Hur gick det där? Ja, det var... Ja, sikt. Det har gått 5 minuter av matchen. Oj, oj, oj. Oj. Där ja. Full kaja. Oh! Ja, bra räddning. Mycket. Ja, hon steppade lite där mitten. Ja, det såg inte riktigt. Ja, 7.50 H6 mål här nu så har de kopplat ett bra grepp på detta. Wow! Anna Olsson. Jajamän. 8-5. Och 65 är lite aggressiva försvaret. Ja, det är de. Jobba lite mer i fötterna. Ja, det plus att västen är inte lika intresserad. Nej, faktiskt. I Köpenhamn? Nej. Nej.
Jag tror Lasse, det kommer förändras det där. I slutspelet menar du? Ja, det är ett måste. Ja, annars så är man inte länge med i slutspelet. Nej. Det är lite så, för det... Men det är första gången Köpenhamn är med, så ja, det är möjligt att de kanske... Ja, ja men det kommer... Det kommer garanterat. Annika Meijer. Hon är duktig, hon Annika Meijer. Hon har gjort mycket mål. Ja. Ja, det är inte bara för man gör mycket mål, men... Finns det något som heter försvar med? Ja. Har de sagt. Anfall är bästa försvar. Ja. Här kommer hon. Ah, där står hon still. Ja. Upp, upp, upp. Det var så att jämföra ut. Ja, det var det så. Upp. Nej. Ja, snyggt. Ja, det är bra. Det är bra. Och så kommer den. Ja, de tar med studsen. Ja, är de bara ett ifrån Köpenhamn? Ja, de äter sig fatta. De har gjort en annan match med dem. De är sega ändå. Ja, det är fint. Ja. Det har varit läge för oss att göra ett ryck. Men ja, de... faktiskt. Leder bara med ett. Ja. Ja. Det är lika. Jämt. Oj, Bardis. Ja, men ja. 9-8. Ja, men samtidigt så är det ju, när det väl går vägen, det är ju rätt så, vad ska man säga? Hon är... Och nu, titta här. Det är lika, nu går 4. Ja, det måste bli steg va? Ja, det var en för mycket. Ja, det tyckte jag nästan var i förhållande med. Ja. Men, domaren dömer. Ja. Ja, då har de fortfarande kommandot med anfallet före. Winberg. Kan det vara minut kvar eller? Ja. Ja, det är nog mindre än minuten Lasse. Ja. Ja, tyvärr har ju klockan pajat här så vi har inte riktigt 100 koll på. Ja, den du. Den var viktig. Ja, det var den faktiskt. Nu går vi in i sista minuten. Japp. Så kan du väl räkna Lasse lite... Tyst så. Ja. Så om ni undrar varför Lasse är tyst och räknar. Så sa fröken i skolan, var tyst och räkna. Oj. Ja. Johansson. Ja. Anna Johansson. Var det spiken? Ja, det var det nog faktiskt. Jag känner att det... Låt ansträngd på min röst. Det känns... Ja, nej. Det var nog spiken. Jag tror det blir... 20 sekunder. Au. Au. Snyggt rätt upp i... Jajamän. Ja. Men det gör inget att byta målen. Nej. Där. 12-10. Det blev 65. Segrade. Det var Köpenhamn. Grattis till dem. Bra kämpa till de andra. Nej. Nu ska vi se vad vi har i tablån, mamma. Nästa match är Eslöv mot Köpenhamn. Lag 2. Ja. Ja. Och därefter har vi lite härmatcher igen. Flensburg mot Malmö. Flensburg lag 1 mot Malmö. Sen har Flensburg lag 2 mot IFK Kristianstad. Sen har vi Lugi mot IFK Kristianstad lag 1. Och sen har vi sista elitmatchen idag, så är det mellan IFK Ystad och Rimbo. Yes, det är sista elitmatchen, ja. Så kommer vi ha semifinal i seniorklassen damer. Och där är det redan klart att IFK Kristianstad lag 3 mot Kävlinge. Ja. Efter där
Edition 1 eller vad så? Ja, det är ju, ja. Det är ju de bakom. De senior, ja, ja, precis. Och så är det Kristianstad, handboll lag 2 mot Kävlinge lag 2 i den andra semin. Ja. Och på här sidan är det inte klart än. Nej. Hur har det gått för P96-grabbarna? Jag har dålig koll faktiskt. Kolla. Har vi tid nu? Lite check som man sa. Om du kollar det Lasse så drar jag laguppställningarna. Jaha. Eller? Ja, det kan vara. Kör på det. Var det orättvist? Nej, det var inte. Det var helt okej. Vi kör. Som sagt, vi har Eslöv mot Köpenhamn i nästa match här. Eslöv ställer upp med följande. 2, Emily Lindvall. 3, Mikaela Belokosovska. 5, Maja Svensson. 6, Sara Strand. 7, Caroline Berntsson. 10, Julia Nilsson. 16, Fia Ertzinger. 29, Emma Olsson. 52, Tilda Lundqvist. Ja. Köpenhamn. Johanna Bundsen i mål. Nummer 1. Och nummer 4, Tia Mörk. Nummer 7, Line Björnsen. Nummer 14, Maj Kragballe. 16, Amalie Milling. 18, Maria Lyckegard. 21, Kelly Dalfour. 22, Hanna Blomstrand. 90, Meja Rey. Då har jag hittat gänget som heter Näsbys pojkar 96. De har spelat 2 matcher och vunnit 2 matcher. Så att de ligger på andra plats efter Mormors pojkar. Det är där, ja. Yes, där är 3 lag som har 2 matcher och 2 vinster. Så det, ja, det är ganska jämnt faktiskt. Så att, nästa match har de Division 2-podden. Banan 6, 19.30. Så att, jo då, de sköter sig, mamma. Ja, det är bra. Det är bra. Ska jag kolla på en annan grupp när vi håller på. Lasses Spades. I grupp 4. De ligger också 2. Men de har 1 vunnen och 1 oavgjord faktiskt. Och de ska möta spelarbanan 16 klockan 7. 19.00. Har vi koll på det med? Ja. Ja, vi måste ha någonting att följa, mamma. Ja. Julia Nilsson, nummer 16 Fia Ertzigan, nummer 20 Emma Olsson och nummer 52 Tilda Lundqvist. De är de danska mästarna i 21 Kevin Dufla, nummer 22 Hanna Blomstrand och nummer 90 Mia Rey. Vi är nu kvar till utkast vid den samtliga barn och jag har spel. Nej, jo. Fick de behålla den? Ja, nej. Det är Eslövs boll. Vi har inte sett Bunsen stå i mål för Köpenhamn. Det är lite samma som Holjo i Flensborg. Blandorf. Jag tror inte han varit inne faktiskt. Inte Karlsson heller, va? Nej. Det är lite så... Ja, de väntar. Ja, ja, det kan. Anna Blomstrand. Aj, aj, aj. Den kan hon inte vara riktigt nöjd med. Nej, det såg hon inte nöjd med heller.
Sen ger story. Ia Mörk i Köpenhamns mål, ja. Aj, aj. En gång till. Nej, hon fegar nu. Hon löver den. Det är nummer 21, Kelly Dulfer. Eller Dulfer. Ah, japp. Skjuter dem. Diagonal. Där. Jag får sagt den sista helgen av Kjellman att det är så klart. Vilka är de i linjen? Ja, där kom den, ja. Klockrent, skulle man vilja säga. Det är också ett spel att spela. Absolut. Kelly Dulfer. Oj, oj, oj. Riktig kanon. Ja. Lite Kenta kanon. Sara Strand. Ja, men det var inte något superläge tycker jag. Men det var ingen tvekan där. Nej, det var... Linjen är med. Kör linje. Jag tycker de grötar in det lite. De måste ligga kvar brett. Ja, där. De bara vänta på läget. Ja. Ja, det är helt sanslöst. Ja, det är bra. Kelly Dulfer det... igen. Riktigt bra. Ja, de har hittat det spelet. Ja, ja. Ja, men jag skulle satsa bra. Vi har ingen 38 där, Lasse. Nej, så. Nej. Det är 2 till Köpenhamn och Eslöv chansen att kvittera här. Ja, ja men. Anna Blomstrand. Ja. 4-2 i Köpenhamn. Ja, snyggt. Jag tror hon var på den faktiskt. Det är Mörk. Sånt ser man ju. Du är säker på att hon var på den, Lasse? Ja, ja. Ja, man målverk tar man alla räddningar man kan få. Oavsett, ja, precis. Det är Claes Hellgren 2. Ja. Exakt. Måste västen gå i Köpenhamn. De släpper ju. Nej då. Nej. Kör nu då. Ja. Du har rätt, mamma. Ja, vad jag sa, gick hon inte? Det var... Va? Blev det till? Hanna Blomstrand in och snodde den. Ja, fan, det såg jag inte. 6-2. Maja Svensson försöker lägga den bak. Eslöv använder västen mer än... Oh. Anna Blomstrand igen. Det ser ut som när hon spelar i landslaget. Ja. Jävlar vad grym hon är där. Hon är så rätt timing så det... Ja. Ja, det är grymt. Oj! Oj, oj, oj. Tia Mör. Åh! Det var inte snäll. Nej, det var inte. Vad har du på din sida? Jag ser en 8 på min. 8-3 till Köpenhamn. Det är ett litet ryck här, Lutka. Ja, ganska intressant. Är det så lite mull om jobbet? Jag trodde faktiskt Eskild hade gjort något till. Maja Svensson.
Oj. Bra räddning. Fyra minuter kvar matchen. Yes. Det behövs nog ett mål här. Några lätta från Eslöv. Ja, hon går inte. Jo då. Bra gjort. Ja, mycket bra. Fungerar ju så att man får ju passa den, men man måste ju stå upp. Ja. Du får inte sitta ner vid ett fejkast. Du måste då resa upp. Titta här, Lasse. Hon måste ju gå ju. De vill inte. Ah, de har ju Hanna Blomsson där ute, men men visst, det måste gå. Ja. Ja, då fick hon ett tråkigt läge. Ja. Oh. Bra försvar, faktiskt. Ja. Det var precis som... Hon var inte beredd på att hon skulle bli upphunnen. Amen. Ja. Nej, nu rinner den matchen. Ja. 10-5 Köpenhamn. Och så har man inte stolparna med sig heller. Nej. Oh, nu är Johanna Bundsen inne som utespelare. Jaha, nu? Ja, ja, ja. Då kan hon inte vara skadad, du. Nej, det tror jag inte. Det är väl... Nej, de kör väl. Och se om hon är lika värd som Leo Larsson i IFK. Ja, precis. Och bra spelat. Maja Svensson. Ja då. Johanna Bundsen. Det var inget tvekan där inte. Nej, hon gjorde det som helst. Och väldigt... Avvaktande fint, kan jag säga. Ja, men det var lite sånt avslut du vill ha. Att ja, du skjuter men... för snabbt. Nej. Att om man håller inne lite. Ja, hon är till. Det var het. Ja. Hon gick in och gjorde matchen direkt. Exakt. 12-6. Ja. Det är bra coachat att gömma henne så länge i turneringen. Så vågar hon in och... Hopp, hopp. Och Jonna var ett till. Har du det? Jag vet inte vad det är kvar, så det är som är... Sju, tolv. Sista spelminuten. Åh, en liten japan. Ja, det är inte ofta man får se. Svagn, det var jag gjort. Ja, du hade rätt. Ja. Alltså hon gör det så enkelt. Ja. Inte en miss. Tre säg raka. Så här, hon vet ju vad man ska skjuta på. Jämfört med många andra kanske. Ja. Det kan vara inte fel att skola om målvakt då. Ja, men vi såg ju bra häromkvällen när det var en tjej som hade varit duktig i gymnastik. Oh! Ja, precis. I Staffanstorp, va? Hon var ju supergrym när hon väl kom in. Ida Johansson, ja, tar jag faktiskt inte. Ja, tar jag med. Hon vände ju på ett fantastiskt kraftfullt sätt. Ja, hon gjorde bra. Så att man ska aldrig... Man ska väl alternera om man kan. Grattis till... Köpenhamn mot Eslöv. De danska mästarinnorna. Nu är det Kara-handboll, va? Nu är det det, ja. Det är Kara-handboll. Nu är det Flensborg mot HK Malmö. Det är ju... Ja, den är... Butler. Ja, nu... Butler mot... Är det någon som han
Nej, det är ingen av dem han har spelat med. Ja, Tobias Karlsson, ja, det är frågan värt. Han har varit där i 9 år, va? Har han spelat? Ja, det har han gjort. Ja, det tror jag, va? Trött, mamma? Lite grann. Ja, det var... Det har man rätt att vara. Det är faktiskt... Fast vöjorna är härliga och allting. Så ja. Den här värmen, den tar lite grann. Så är det bara. Man ska ju inte ligga hängmattan när det är sån här fint väder. Eller har det glädjigt med båten här? Ja, det var fint det. Cruisat här. Ja, det ser fint ut idag, Lasse. Ja, det var faktiskt. Det blåser västern, va? Ja. Vinden kommer från väster. Ja. Ja, det är ju inte. Du är lite kallt i vattnet. Ja, det är inte riktigt rätt badvindar, men nu har det varit så varmt så länge. Så nu, nu är det inte... Men skulle vindarna vända också så kommer det ju knappt svalka när du badar heller. När vindarna vänder... Precis. Vi kör väl lite laguppställning. Vi gör det. Vilar du, Lasse, så tar jag det. Nej, fan, du är du som är trött. Så är vi precis. Vi börjar med Flensburg lag 1. Ja. 3, Tobias Karlsson. Ja. 4, Johannes Golla. Ja. 14, Hampus Vanne. 17, Simon Jeppsson. 19, Mario Steinhauser. 22, Anders Zachariasen. 24, Jim Gottfridsson. Och 30, Torbjörn Bergerud. Hugo Malmö ställer upp med följande. De är 1, Dan Beutler. 2, Linus Svensson. 5, Binay Aziz. 6, Simon Öberg. 7, Tim Hilding. 9, Nils Pettersson. 10, Magnus Persson. 11, Kasem Awad. 12, Erik Hellsten. 15, Fredrik Lindahl. 20, Adam Lund. 25, Anton Blickhammar. Och 66, Otto Lagerqvist. Jag ser nu att Beutler är faktiskt inte här. Nej, och... Jag skulle kunna tänka mig att han kanske fått ledigt de sista matcherna. Kommer tillbaka imorgon. Och han var ju i Beach-studion innan också med Malmös tränare, Stian Tönnesen. Ja, stämmer. Gestimt, genau. Gjort ett kanonjobb. Ja då. Stian, ja. Ja. Ja, faktiskt. Han var en riktigt bra tränare. Utan att veta, utan att känna. Men det känns som att det här med handboll kan han till att börja med. Vi kör line-upen. Nummer 3, Tobias Karlsson. Nummer 4, Johannes Gola. Nummer 14, på västkusten, Hampus Wanne. Nummer 17, Lunda Pågen, Simon Jeppsson. Nummer 19, Mario Steinhauser. Nummer 22, Anders Zachariasen. Nummer 40, Torbjörn Bergerud. Och nummer 24, Jim Gud Gottfridsson. Jag tror inte att jag skulle glömma dig. Motståndarna är Håkon Malmö, Sivan medaljörerna ifrån den svenska handbollsligan som står ut med nummer 1, Dan Beutler. Nummer 2, Linus Svensson. Nummer 5, Binay Aziz. Nummer 6, Simon Lidberg. Nummer 7, Tim Hilding. Nummer 9, Nils Pettersson. Nummer 10, Magnus Persson. Nummer 11, Kasem Awad. Nummer 12, Erik Hellsten. Nummer 15, Fredrik Lindahl. Nummer 20, Adam Lund. Nummer 25, Anton Lindahl. Och nummer 66, Otto Lagerqvist. Vi har en halvminut till Ulta. Det där är ett uttag. Så. Nej. Nu är då har vi väl vad har vi? Vi har fram till vad blir det? 1 2 det är 3 matcher till för här är Elit. Sista matchen går väl kvart över 7. Precis. Men det minns fel. Sen börjar vi slutspel. Ja, och nu börjar solen sakteliga krypa till sängs, höll jag på sig. Så att centerkorten börjar sakta och sakta bli skuggig. Och det kan nog tyckas vara skönt och att den gör det för de som spelar. Holger Glander har fan tagit en korv istället för att spela, Lasse. Ser du det? Ja, det är de vi skulle haft ju. Ja, Lasse Svan, han kommer med. Vi ska med ha ju. Ja, då får vi se om Malmö kan överraska. Jeppsson. Jeppsson, ja. Det
Ser du vilket nummer som målvakten har i... I vad? I Malmö. I Malmö, Malmö... Bergeryd menar du? Nej, i Malmö. I Malmö? Det står jag drömde. Nej, nej. Han har... Han har inget nummer. På väg inget nummer. Nej. Så kan det vara. Ja. Du förvillar mig med varmkorven där, mamma. Ja, jag förstår jag är... du tappar allt där. Ja, men jag är faktiskt inte hungrig. Är du det? Nej. Nej. Men det är... Nej. En korv, en korv. Ja, vad snyggt. En korv, en korv. Tim Hilding. Ja. Und eine korv is eine korv. Ett lika. Tyskarna, de är glada för korv. Ja, det tar jag nog. Jag har hört det där från korv. Jeppsson. Ja, men. Dunkar in den. Simon Nyberg. Simon Nyberg. De är lite loja här. Gör, jag vet inte vad de håller på med. De har byte mellan Jeppsson och Zachariasen. De kör han för att försvara byte här med. Ja, han är säker, Simon. Ja, just det han. Nils Pettersson. Han är ju ny från Hammarby. Precis. Ska väl konkurrera med Simon Nyberg på vänster sex inomhus. Nu när Fredrik gick tysta, så det är väl sant. Otto! Oj, det är det jag menar. Otto Lagerqvist. Ja. Före detta ligaspelare. Marius Steinhauser. Fortsätter på dra dit dem. Ja, den hade inte vi fått på. Nej. Kul. Ja, det kan ju inte stämma. Eamon Jeppsson igen. Ja, skjuter lite på samma ställe. Men det går in, det går ju bra. Fem, tre, Flensborg. Ja, stämmer. Vi har fortfarande ingen klocka, så vi... Jag hoppas de fixar den. Hopp, hopp, hopp. Vi går till min sån. Han lyfter han lite. Ja, lite. Ja, du. Det är min självrediga kraft då. Ja. Där kommer räddningen. Jajamän. En riktig sån flying pickets. Luder Rosenberg ställde ut en matchboll igen. Polischefens son. Nej, han är inte polischef längre. Nej, men han är något uppe i Stockholm här. Men. Du ser två bollar till och med. Där det. Nere. Ja. Ja, det är typiskt. Ja, det är faktiskt så. Han håller på med det fortfarande. Ja. Jag har gjort samma nej. Han får mycket avslut, ja. Mario Steinhauser. Simon Nyberg snurrar upp Zachariasen. Ja, bra gjort faktiskt. Han är inte helt nöjd med nej. Anders Zachariasen. Nej, men det var bra gjort av Simon. Det var väldigt bra gjort. Han hade inte riktig balans. Men, så Malmö är han nu, 6-5. Halva matchen snart gången. Lob Simon Jeppsson. Ja, det är, du har lite rätt där. Alltså. Han tar det. Alltså när man tar det lugnt. Ja, faktiskt. Så är det liksom... Ja, det är klart de är snygga stenhårda uppe i kryssen. Ja, visst är det. Alltså det är också otagbart, men risken är ju att... Jag vet inte. Ja, det är lika mycket risk att missa som man gör. Men det ser så enkelt ut när man bara släpper den så där lite lätt. Så. Men det ska göras det med. Ska du göra? Mario Steinhauser igen. Ja. Nu kom lilla rycket. 8-5 va? Ja. Otto Lager. Nej, tar returen. Jajamän, det gjorde han. Nej. Ja. Det hjälpte inte. Nej.
Gottfridsson visar han bollen, 3 från Krona. Så gör han själv mål. 9-5. Vi är till samma lag, Otto och Torbjörn. Jag tror Otto var med redan då. Ja, det var han. Det var han. Faktiskt. Ja. Berger, du var inte snäll mot han i alla fall. Just nej, nu. Nej, han fick den i ansiktet. Vanne. Lättar in den. Upp! Det var han inte med. Kassen Avad. Ja. Jag vet inte om det var han som de... Man spelar i B-laget i Malmö och han spelar mest försvar. Eller är jag fel i... Ja, ja, det, ja, det var någon. Ja. Vanne igen. Nu ser skjuter han. Nej. Nu skjuter han istället. Åh! Oh! Ja, den var lite snäll. Berger, han gjorde en liten ruff på 3 meter. Ja, ah, snyggt. Ja. Steinhauser. Så, snygg räddning. Nu ska vi ta reda på vad han heter. Vad sa han? I målvakten i Malmö. Ja. Erik Hellsten tror jag han heter. Ja, det kan jag heta. Oh, Steinhauser. Vi chansar på det. Ja, vi vet han det i alla fall. Ja, jag tror vi har rätt allas. Det är kanske någon som ringer in till oss. Ja. Du har ju telefonen framme. Ja. Golla. Yes. Johannes Golla. Ja, fick han revansch. Jajamän. En liten över... Över huvudet. Det är hans syster som spelar... Ja, som är mittförsvar i landslaget. Yes. Som är en otrolig kämpare. Anna Lagqvist då? Eller? Ja, det heter hon. Ja. Anna Lag. Ja. Ja, och jag har det ju jättebra nu sista mästerskapet här. Grymt, ja, precis. Och det ska vi snacka innan om bra. Hanna Blomström var ju fantastisk. Ja, det var, faktiskt, ja, det var en fröjd för ögat. Ja, nu har han rätt dig två lite snällt över... Otto. Ja. Nu sätter de in mittsexa. Ja. Jag tar om vi kommer för den nu. Zachariasen. Han lobbar, det gick inte så bra. Och det gick inte heller så bra. Han får nog en chans till, tror du det? Jo. Oj, snyggt. Långa, långa korta där. Vad snyggt faktiskt. Och då går vi in i matchernas sista spelminut. 1 minut kvar. Affe, ja, det får det vara. Kast till den från Malmö. Ah, snyggt. Rulland. Ja. En krullebulle. Då har vi nog ett, där står din fiskarkompis Ola Ludvigsson. Till höger. Ja, det gör han. Ja. Han äter kort. Jajamän. Körva, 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 körva. Kan det vara en sorunda korv, tror du, mamma? Nej, det hoppas jag inte. Nej, du är ju från... Ett annat företag. Ja, precis. Som gör lite bättre korv. Nej, det får man kanske ge, det får man säga. Nu är det pang-pang här. Nu är det pang! Åh! Oh. Oh. Ja. Vad hade vi? Vi hade 16-9, va? Ja, det blev så. Det var inte direkt jämnt här. Nej. Nej, så blev det. Det är roligt när det är lite spex, men det är fortfarande gruppspel. Så att jag menar, det är ju... Ja, det känns ju som... Det känns ju lite så att... Ja, fan, det... Det spelar kvitt. Nej, jag ska inte säga så att spela kvitt. Nej, det gör det inte, men... Nej, det gör det inte, men... Men det är ju faktiskt...
det är väl inte förrän imorgon så att säga. När gruppspelet är över, då vinner man, då inte åker man ut. Precis. Man behöver inte åka hem, men man åker ut. Ja, man är väl kvar och lyssnar på Hylander, Markolio och ja. Jessica. Exakt. Nästa match går mellan Flensburg lag 2 och IFK Kristianstad lag 2. Alldeles korrekt. Och det är väl inget att vänta på. Vi kör väl, Lasse? Ja, ja. Vi börjar med laguppställning för Flensburg lag 2. Ja. Benjamin Buric, nummer 1. 5, Simon Hald. 9, Holger Glander, för jag tror att han har hunnit dit. Han har inte ätit upp korven. 11, Lasse Svahn. 18, Magnus Jöndahl. 25, Rasmus Lauge. 34, Jörn Persson. 77, Magnus Röv. Hör och häpna, han är faktiskt inne på centerkorten. Håll jag. Ja, då... Utan kor faktiskt. Kristianstad lag 2 ställer upp med nummer 3, Emil Hansson. 5, Arna Fyr Arnason. 9, Hugo Svensson. 16, Rika Kapelin. 20, Anton Persson. 26, Walter Krins. 27, Alfred En. Och 33, Mark Canellas. Canellas. Yes. Yes. Ja, spännande nyförvärv. Ja. Tippa då som det häftigaste nyförvärvet. Ja, faktiskt. Till nästa säsong. Kristianstadbladet som hade... Jag vet inte faktiskt vilka som, om det är handbollskanalen som har någon. Nej, det kan det vara. Det var Canellas etta, som var det Peter Sen i Ystad 2, sen kom jag inte riktigt ihåg. Men jag tror faktiskt att Alfred En också var med på listan, men lite längre ner. Lite längre ner, ja, det är väl... Ja, det är alltid spekulationer. Nippomatch var väl rätt så högt. Ja. Var han inte där nere till Ystad IF? Mitt sexan. Ja, var vakter vi? Får vi låta dem köra line-upen här? Team presentation of Flensburg, starting with goalkeeper number 1, Benjamin Benko Buric. Number 5, Simon Hald. Number 9, Holger Glandorf. Number 11, Lasse Svahn. Number 18, Magnus Jöndahl. Number 25, Rasmus Lauge. Number 34, Jörn Persson. And number 77, Magnus Rö. De möter SM-mästarna IFK Kristianstad som ställer upp med nummer 3, Emil Hansson. Nummer 5, Artnar Artnarsson. Nummer 9, Hugo Svensson. Nummer 16, Rickard Kapelin. Nummer 20, Anton Persson. Nummer 26, Walter Krins. Nummer 27, Alfred En. Och nummer 33, Mark Canellas. Då har vi en minut. Är det dig? Ja. Ja, då är det näst sista elitmatchen för idag. Faktiskt. Magnus Röd mot Emil Hansson i uppkastet. Nej, ja, där är faktiskt två matcher till. Du fel mig. Ja, jag skulle ja. Precis kolla ja. Alla sig ja, bara för att ja, där är två jag vill till. Inte bara slänga det över mig, men... Jo ja, då, jag hann räkna på det. Vi har faktiskt Lugik chans det här emellan ja. Innan vi har IFK Ystad Rimbo i... Jag såg Lugik värma upp där borta och tänkte, aha, det är någonting på gång. Och ett kör. Emil. På det hållet, fick han den med sig. Ja, det svårt. Kan man faktiskt säga att Emil vann den. Ja, det kan man säga. Men om det var rätt, då, ja, det vet jag. Det är hugget. Hugget la stucket. Anton Persson. 1-0. Detta IFK-laget är ganska ungt om man bortser ja. Från Kapelin. Exakt, faktiskt. Exakt, sant. Hald. Kvittera, 1-1, Simon Hald.
Anton Persson igen. Det är gammal Alfred igen, men... Jag tror han är 94 eller 92. Nej. Jan Persson. Det är en utvisning med, men den har inte Anton. Förstått. Nej. Ja, det var... Okej. Den var... Ja, både straff och utvisning är väldigt ovanligt. I bitchen borde det. Ja, rädda Kapellin. Lasse Svahn. Ja, jag tyckte nog om nu ska jag inte... Ja, det verkar som till och med Flensburg tyckte den var billig. Du, ja, du har somnat alla. Nej. Jag är mitt inne i matchen. Åh, vad snyggt. För vadå? Aj. Tog han på sig domaren. Han bad om ursäkt. Ja. Ja, det gäller. Simon Hald mot Krintz. Ja. Det är lite David Goliath där kan man säga. Jag sa inte. Handen uppe. Vi får se hur de... Här vet jag inte om jag hade tagit in väst, men... Ja. Nej, det kunde man faktiskt skippa till, om man ska vara ärlig. Alltså, det spelar, om du spelar 4-2 eller 3-2, det är nästan bara en spelare vägen. Om du så spelar du brett så ska det fungera. Exakt. IFK klarar den utvecklingen ganska bra, ja, faktiskt. De leder fortfarande med 2-1. Lite nonchalant spel av Flensburg. Ja, stolpe ut, Anton. Man ska köra utan ledaren nu. Är det Carola som är ledare? Ja, det är det. Simon Hald, 2-2. Ah! Skulle skifta hand där, Emil. Hugo Svensson inne med. Aj. Oj, det var en autostrada som man sa. Jörn Persson, han skulle vi kolla upp, Lasse. Har du gjort det? Nej. Det var ju faktiskt din uppgift. Shit. Stämmer det? Oh, shit! Ja. Han hade ganska högt... Goric. Hette han Jörn? Jörn Persson, ja. Inte Björn. Nej. Hugo Svensson igen. Jag har sett han den gången. Han är född 99. 99? Och kommer från? Det går från helt annan här. Det var ju helt galet här. Ja. Och en skådespelare. Nej. Ska vi se här. Lugn och fina. Oj. Har de låg i mål? Går du för, Lasse? Inte alls bra. Nej. Hugo Svensson. Ja, det går inte alls på, men det... Snyggt framspelare var Mark Canellas. Det är inte han där ju. Det är för bra läge att ge till Lassesson. Ja, det... Han är för 2000. Fyra lika. Ja, jag ger mig bara. Ja. Eller det är 4-3.
fyra lika är det bara. Alfredén. Oj, jag bara lägger in den. Alfredén. 5-4, Kristianstad. 4 minuter kvar. Jörn Persson, han gör det bra. Men han måste de vara lite tuffare. Ja, Mark Canellas. 6-5. Lauge, han känner att den... Ja, den skulle han haft. Ja, Jörn Persson igen. Jajamän. Han har gjort många. Ja, faktiskt. Vad har du för siffra där? Man har 6 på chans där. Och det har jag med. Ja. På Flensburg. Så ja. Det är 6 lika. Och det kan väl vara en... Ja, det är nog inte mer än 3 minuter kvar, va? Nej, knappt det, va? Det känns som de håller på. Men det är klart 6 mål, inte mycket, men... Ja, armen uppe. Hugo Svensson. Ja. Lite svårt när armen kommer upp. Jag vet inte riktigt vad som... Nej, vad som är tidsaspekten menar du? Nej, alltså, inomhus är det ju 6 pass. Ja, men, ja. Nej, det är nog inte här. Tar jag. 6 pass här är ju ganska mycket. Vi kanske ska fråga. Ja, faktiskt är en bra fråga för att kanske den gamla bedömningen som är kvar liksom. Inom 40 kvar, 7 lika. Och vad bra spelat, Hugo Svensson. Ja, vilken pass. 8-7. Riktigt bra. Ja, det gör han. Det tjuvar Flensburg då. Ja. Ja, det syns där ett spelsinne där som... Ja, absolut. Han är mitt när jag är med. Ja. Grymt. Ja, Lasse Svahn kvitterat 8-8. Lasse Svahn ser lite trött ut om jag får... Vad tycker du, Moa? Han är ju en sån här Duracell-kanin, men alltså han är lite tagen av värmen kan jag tänka mig. Och det är helt naturligt. Det är vi nog alla lite till mans. Absolut. Har bra spelat igen. Och så går ni in i mål. Det här var snyggt. Ja, det är jävla fan. Det var egentligen bra för Kristianstad det. Ja, det var det. Vad har du på din? Jag ser inte, han sitter... 8 lika är det. 8-8. Ja. Oh, utanför. Ah, det var inget bra avslut det. Nej. Frågan om det var ett bra nöjförvärv. Sugen går. Sugen går, ja. Nej då. Nej. Nej, så han får en chans till. Absolut. Lauge, nu de... Nej, det är fejkast. Jag låter han där bak, Kappel. Ja, fejkast ska gå. Vi får se om de slänger in röd. Ja. Ja, det gör de. Ja. Röd. Ja, det är lurigt detta. Det är... Han kan sätta det faktiskt. Ja, så hade jag ju... Liksom kan han få den förbi, vika sig och få en studs eller något sånt så är det nödvändigt för målvakt. Ja, faktiskt. Får han ett rakt skott så är det nog lättare. Jag tar en viker. Ja. Ho, ho, oh, Chaplin blir inte glad. Nej. Ah, han blir inte glad. Det kan jag förstå.
Jag såg Rikke Kablin stå och manade på att de skulle, ja, vad de skulle göra och så. Ja, det var ett upp till Flensburg, mål på sista kastet. Yes, my dear. Yes, my dear. Nu när nästa lag, Kristianstad mot Lugi, håller på att värma upp så bjuder vi på ett litet inslag ifrån beachhandbollen. Varsågoda! Då var vi tillbaka nere på centerkorten efter en liten beachboll overview. Och vi har Lugi från Lund som ska möta IFK Kristianstad. Och nu har vi ju dratt de här lagen så många gånger och det har inte hänt något speciellt. Jag kan köra dem här. Jakob Sigmund, nummer 8 Alfred Jönsson, nummer 10 Linus Eriksson William, nummer 15 Lukas Pellasen, nummer 3 Marcus Sjöbring, 4 Hampus Henningsson, 7 Jakob Sigmund, 8 Alfred Jönsson, 10 Linus Eriksson William, 15 Lukas Pellas, 19 Johan Palm, 19 Adrian Hesselkrans, 20 Josef Kava, 21 Isak Persson, 22 Jakob Sommersson, 23 Karl Möllerström, 24 Kasper Kjell och 28 Hampus Nygren. IFK Kristianstad lag 1 i svarta tröjor ställer upp med nummer 1 Leo Larsson, Adam Nyfjäll nummer 4, 6 Filip Henningsson, 8 Anton Alén, 10 Titur Örn Einarsson, 11 Johannes Larsson, 13 Olof Gudmundsson och 17 Helge Friman. Det var dem det. Och detta är då som jag sa till Moma, näst sista elitseriematchen för idag. Nästa match efter här, det är IFK Ystad mot Rimbo. Och sen börjar vi med slutspel. Ja. Ja. Då är det Alfred Jönsson, Karl Möllerström och sen är det Marcus Sjöbrink och sen Anton Hagvall i Lugi, Anton Alén, Henningsson och Nyfjäll och Olli som är i Kristianstad. Thomas Axner, ledare för Lugi och Stefan Junglöf ser ut som var ledare för Kristianstad. Ja. Så skulle jag vilja ha det. Jag kan säga det, Lasse. Jag var nere och hämtade varsin vatten till oss. Ja. Det var lång kö till korven. Det kör var jag. Ja. Ja, då är det så runda korv. Nej. Nej. Ja, det är en skankorv. Det är klart det är det, mamma. Ja, det är det nog inte. Men, okej, ja. Skitsam. Skitsam. Korv som korv. Ett noll. Kristianstad. Det kluckade så var det vi som drack vatten här, kan jag säga. Oj. Lukas Pellas. Ja, han spelar nu på fel kant så att säga. Som blir rätt i beachhandboll oftast.
Exakt. Exaktumento. Ja, bra spelat. Anton Hallén. Han är bra faktiskt. Alltså Anton, det är... Ja, jag tror det blir en tillgång. Ja, men där ser du också det där. Det var inget hårt skott. Nej. Nej, men det var ju inte det. Han hoppar in explosivt och så bara blupp. Kanske inte led blupp, men... Kasper Kjell, väst. Ja. Lukas Pellas, Alfred Jönsson. Ja, bra spelat. Mycket bra. Pellas, ja. De har Jakob Simon längst ut, Lugi. Ja, vet jag faktiskt inte vem det är. Nej, inte jag heller. Jag har inte hunnit kolla. Nej, jag känner inte igen han. Jag har inte sett han. Jag vet inte alls var han kommer ifrån. Adam Nöjfjäll. Vi har 3-2 till Kristianstad. En 0-0 tror jag det. Jag spelas igen. Adam Nöjfjäll. Ja. Han har samma avslut, den går mellan benen. Ja, faktiskt. Hopp, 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 hopp. Är inte det klassiskt mittsexavslut nu, va? Jo. Ja, för han passar sig där. Det blir rätt många steg i sig. Ja, men... Oj, oj, oj. Nej, jo. En etta på Anton Hallén. Det var två händer i bröstet. Men vilket bra avslut. Men ja. Får den knuffen ut, Lasse. Och lägga den, ja. Ja, det är styrka. Vi kan påminna om Henningsson i kroppen lite grann. Simon, Jakob där ute. Oj! Ja. Ja, vi får se hur Lugi gör här om de låter målvakten ligga kvar. Ja, tycker jag är rätt smart. De behöver inte det ju. De kommer ju. Det blir ju ändå en man mer hur fan de än gör. Ja. Ja, det är bara en som är i vägen egentligen. Egentligen. Och sen så säkrar man ju bak om man nu skulle missa. Så. Du har ju dubbla. Korrekt, korrekt, korrekt. Mm. Vände Lugi på grund av utvisningen. En utvisning kan bli extremt ödesdiger här på Beach Humble. Ja, det är det. Oavsett vilket lag det är drabbas, ja, ja. Så är det det. Nu har de ju flöjt att de har en målvakt som kan spela handboll. Ja, alltså, bra gjort och hållit. Ja, det är det. Hopp, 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 hopp. Fem lika. Ja, det börjar bli lite aggressivt. Ja, vad är det? Sex på dig och fem på mig, va? Ja, jag har fem lika. Sex. Ja. Hör ett liv för Kristianstad-spelaren. Ja, Kalle Möllerstedt. Ja. Fem minuter har gått. Möllerström, förlåt. Ja. Jag tänkte jag kom på mig själv. Det lät inte rätt, eller? Nej. Det kändes inte rätt i munnen. Nej. Jag hörde vad du sa, men jag... Nej, du sa inget heller. Nej, just... Ja. Så kan det vara. Alfred Jönsson i alla fall. 7-5. 7-5, ett litet grepp kopplat. 4 minuter kvar, kan det vara det? Ja. Får det väl vara? Ja. Ja, nu han är rätt. Ja, faktiskt. Adam Nöjfjäll igen. 7-6. Lägger den grant där nära benen. Så grant så. Ja.
faktiskt en spelare som inte jag har hört talas om sig tidigare. Fast han har varit både spelat i Sverige och i Danmark. Ah, ja, men ingenting för mig. Alltså, jag har inte... Ah, ja, men det är koll faktiskt. Jag kan inte uttala mig någonting. Nej, men det är roligt. Han har tydligen gjort en bra resa de sista åren. Det måste vara någon som har koll på det ju. Ja, det... Ja. Han var väl från Lysekil... Någonstans där, ja. Skulle jag vilja ha. Någonstans där, från grunden. Handen uppe. Ja. Ja, ah, det är riktigt bra gjort. Han slänger sig gött där. Ja, riktigt bra avslut. Bitchambosmässigt. Jakob Seymour, han var riktigt värst alltså. Ja, faktiskt. Sen kanske inte man kan vara så inomhus, men... Nej. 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 Ja, han skjuter åt det. Ja, de har... Det är rätt dålig, bara gå på läget. Ja. Det blir lite jobbigt för Olli detta, han kör ju... Vad har du där? 8-7 va? Ja, Lugi leder med. Lugi har ett upp, ja. 3 minuter kvar. Tre minuter. Ja, det är mycket kvar ju. Det fan kan inte knappt det var. Jaha, ser man. Ja, då är det ju mycket match kvar. Han luktar grillat. Det är inte snällt att få den höga bollen mitt i sol... Ja. De håller bra ut. Ennings. Ja, vad bra han gör det. Får de med passa sig här? Ja, det är nog en gränsfall där. Taggad Olli. Ja, så in i bängen. Han är ju tävlingsskalle. Ja. 8-8. Tappat sitt grepp läge. Ja, de har faktiskt gjort. Tappat lite av sitt spel. Ja, det gör han bra. Kasper Kjell. Det gick nog på nästippen där på Oliver. Ja. Ja, han gör det riktigt bra. Ja, ja, absolut. Men det är... Kasper, han... För vad väst har han väldigt lite avslut. Men när han väl gör det så är det ingen som är med på det. Så det är nej. Bra. Det är bra. Ja, det är ju en liten spelfördelare ju så. Oja, oja. Oh, det är stäckt. Ja, det är stäckt. Nej, jag såg varför... Hampusen som trodde jag skulle faktiskt spela på beachen, men det... Ja, han började. Ja, bra gjort av både han och Filip. Var ju stöttepelarna ja. I lågan. Ja, faktiskt. Men jag förstår inte att han kan vara lite skavank. Oj! Ja, Phil Pennison lite irriterad. Det var för många spelare på banan. Han Lugi. Ja, det såg inte jag. Det var väl målvaktsbytet som inte var. Ja, vi har 9 lika. Jag tuffat detta. Man tuffat till sig lite. Det nu börjar lite mjukt. Håll läget. Ja. Han kommer ut bra där, Olli. Bomma. Nej. Vi ska se, det kan inte vara mycket kvar. Har du 9 på dig, Bomma? Ja, det är 9 lika. Men det är inte allt 10-9 till IFK Kristianstad. De har vänt detta. Jag tror... Någon måste ta läget. Kasper Kjell. Kjöla. Ja. Det är precis det avslutet man ska göra i det läget. Ja, men klockrent. Riktigt, riktigt bra spel. Jag måste berömma Kasper Kjell. Otrolig kjöla i spelet och i avsluten där. Ja. Jajamän. Det blir lika. 10 lika, mamma. Yes. Har du noterat? Det är noterat. Note by doing. Ja, då har vi
sista elitmatchen för dagen, Lasse. Ja, det har jag ju sagt några gånger, men det, ja. Men det har vi faktiskt. Men nu har vi det, ja. Och det är Rimbo från Roslagen. Ja. Som möter IFK Ystad. Pågarna från Slätten. Ja. Mm. Jajamän. Ikväll uppträder Lars Winnerbäck på Öja. Där skulle jag faktiskt vilja vara även här, men jag skulle faktiskt, jag har blivit ett Winnerbäck-frälst. Ja, men jag skulle Humlegården. Jag skulle mycket väl så... kunna, nej. Men det är inte hans egentligen, nej. Det är en annan, men han gör det bra. Gillar du han? Ja. Ja. Ja, jag tycker han, jag har inte lärt känna honom så. Förrän bara för en liten tid sen fick jag liksom tag i några låtar, tänkte det var inte dumt det. Men det är väl kanske så att han kommer nästa år till OS Beach Live. Det kan vi hoppas. Men i år har vi ju... Jag vet att mitt Mats Engblom är, jag tror nästan Mats Engblom är en mega nörd på Lars Winnerbäck. Jag för mig det. Ja. Plus att han spelar hans låtar på gitarr själv. Så att... Mats Engblom, sportchef i OB Helsingborg. Jajamän, jajamän. Amen. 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 0455 Karlskrona. Amen. Det kör vi testa det... med 0454 var det. Ja, det är nog Sölvsborg. Nej, det är 0456. Ja. Nej, du kan då. Du får ta bättre frågor till mig. Karlsson. 044 kan. Och så tar vi sitta 0457. Ja, jag kan. Det är Ronny. Ronny. Så kan jag inte mer. Jo, inte kan jag. 0-11. Den staden hade vi uppe igår. Och i Alexos då? Nej. Karlstad eller? Nej, du var och tittade på en match där det laget spelade ju. Norrköping? Ja! Norrköping. Det glömmer du aldrig nu. Det var ju Henrik. Ja, ja. Det är 0-11. Jaha. Brukar du ringa till Henrik då? Nej, men... Ibland har man, får man nummer på hit. Ja. Ja, det får man kanske. Ja. Ja, här ska vi köra en uppställning. Det kan vi göra. Tar du Öystad så tar jag Rimbo. Det kan jag göra. Nummer 1, Sebastian Glenhorn. Inte här. Inte här, nej. Då kör vi nummer 8, Kristoffer Snell. Nummer 9, Oliver Olsson. Nummer 12, Linus Olsson. 25, Fredrik Andersson. 27, Johan Nilsson. Och 83, Fredrik Pettersen. Snyggt. Rimbo ställer upp med nummer 2, Endrit Abdullahi. Nummer 3, Willy Wikström. 6 Jonas Andersson, 7 Simon Axelsson, 9 Filip Lindros, 11 Patrik Södlund, 17 Nikolas Milovanovic och 19 Sasha Milovanovic. Så är det. Då är det. Nummer 33 Herman Bosson och nummer 83 Fredrik Pettersen. De ska ta sig an Rimbo HK Roslagen som ställer upp med följande lag. Nummer 2 Endrit Abdullahi. Nummer 3 Willy Wikström. Nummer 6 Jonas Andersson. Nummer 7 Simon Axelsson. Johan, nummer 9 Filip Lindros. Ja, nu är det Patrik Söderlund. Ja. Alltså jag brände ut. Ja, lite ljus i höj, alltså ljus i huvudet, så han har kanske lite lätt att få färg. Ja. Vi kan väl bara säga det, Lasse, ja. Att efter denna matchen så kommer vi då ha en match mellan IFK Kristianstad lag 3 mot Kävlinge HK lag 1, och det är semifinal i seniordamer. Ja. Så är det. Där Kristianstad ligger i division. De gick upp i division 2. Va? 2 kan vara då, ja. Mm, ja. Jag är inte riktigt. Ja, de gick upp vet jag, i alla fall. Ja. Ja, de har börjat satsa lite på damverksamheten i Kristianstad. Och jag har haft ett samarbete med NSB Handboll. Och... Ja. Du stannar i holken, va? Du har gått upp. Johan Nilsson mot 11. Söder, vad heter han? Söderblom, va? Ja. Söderlund. Patrik Söderlund. Ja.
Ah, Johan Flora ett till. Ja. Kör de väst på Jonas Andersson i Rimbo. Oj. Simon Axelsson. Endrit Abdullahi och nummer 19 är ja. Sasha Milakovic. Vad tror du, Lasse? Ja, det blir lite både och faktiskt. Jag vet ju att Rimbo kan spela handboll och det var på de huvudiga utrymmen de får. Sen kan jag just det också, så att jag tar mig igen match. Ja. Simon Axelsson 1-0. Rimbo. Ja, jag såg det. Osh. Gille som heter Oliver Olsson. Ganska duktig beachhandboll. 1-1. Ja. Du såg den efterslänga lite där, va? Ja, den. Ja, ja. Nej, är det bara kontrollerat så jag är nöjd. Jonas Andersson. Vi ser här. Ni gick utanför. Eller var Linus på den? Han hade ett ben uppe, men om han var på den låter jag... Det blir straff i alla fall. Det hade jag... Endrit Abdullahi. 2-1 Rimbo. Ja, det börjar bli lite skugga på planen. Jag tror de tycker det är ganska skönt. Ja, faktiskt. Jag tror det börjar att... Ja, bra spelat av Pettersen och jajamän. Oliver är stensäker. Ja. Jag tror faktiskt det börjar kännas lite i kropp och själ. För bägge lagen eller för alla lagen. Så att, ja. Du är en sak om du har haft ett slutspel framför dig. Då har du lite mer kraft att plocka på. Ja, men... Nu släpper de väst lite lätt här. Au. 3-2 Rimbo. Ja. Nu har de stängt klockan helt och hållet så det kanske är... Upp. Straff. Ja, men tar man det åt ena hållet får man ta det åt andra. Ja. Det är viktigt... Bara konsekvensen är där. Oliver. Räddning av Willy Wikström. Fyra två, ett litet miniryck av Rimbo. Ja, det är lite så. Lite så är det. Nej, utanför. Ja, utanför. Ja, okej, det var... Okej. Johan var nog inte helt nöjd. Han ville nog ha något med sig där. Men som sagt, beachhandboll blir det kontakt. Nej, måste ha dem. Ja. Simon Axelsson skjuter mycket, han skjuter mycket nere. Ja, gör det. Men han har varit säker idag. Ja, mycket. Om man bortser från första matchen som var det väl Rimbo. De fick ju storstryk mot... Ja. Den kunde du... Sätta ut kanske. Jonas Stömmer. Ja. Ja, men jag tycker det är bra. De snackar igenom. Lugnt och fint. Ja, det är nere. Jonas Andersson. Ja, de har gjort ett riktigt ryk här nu. Åh, stolpe ut. 6-2 Rimbo. Ja, det är tungt. Det börjar bli tungt för Ystad. Ja, nu börjar det. Se om vi har någon tid här. Ja,
Ja, Jonas Andersson. Ja, jag tycker de... Ja, nej, de spelar bättre. De spelar... Lite bleka bakåt. Det brukar ju vara... Ja, jag vet inte vad som är. Johan. Ja, Oliver fortsätter sätta dem där. Ja, måste ha lite tag i dem där bak, Öystad tror jag, för att de ska komma i kapp. Det räcker inte bara att... Ja, nu sköt han uppe faktiskt. Simon Axelsson. Ja, men den är ju, det är ju bara en ren otur. Ja. Ja, det är tre. 4 minuter kvar. Har de gjort 8-3? Har de gjort 3 mål bara? Ja. De har faktiskt bara det Oliver som har gjort mål. Eller det är bara Oliver som har gjort mål. Ja, de har lite jobbigt med Jonas Anders. Alltså, ja, de lägger lite för mycket på Endrit kanske. Ja, antagligen, ja. Precis. Ja. Ja, det var i alla fall. Ja, pang i bygget i så fall. Ja, det var. 8-4. Oj. Ja, de tör in bara. Ja, kan man säga. Ja, de skulle hellre haft dem där upp. Det är för bra läge. Ja, absolut. Helt rätt. Ja, precis. Så är det. Nej, detta är nog... Ja, det är kört. 9-4. Ja, nej, det är... Rimbo har... Han har väl 3 segrar nu. Ja, bra räddning, Linus. Avslaget, får man väl säga. Får man väl... Ja, det är lite frustration och lite... Ja. Stannar man blir efter... Hur är det? Ja, det var en... Ta nya tag. Ja, 10-4. Usch, ja, riktigt bra. En liten underjordnare. Jajamän. Mycket studspass. Ja. 11-5. Rimbo. Nu var det snart vi inne i sista minuten. Ja, bra då. Känsla vi har. Ja, bra. Bra läge. Det vill sig inte för Ystad, det vill sig mer för Rimbo, så kan man säga. Så kan man säga. Han var bra i mål också, Rimbos målvakt. Ja. Ja, det känns som allt går deras väg. Nej, det går inte alls. Ja, så är det. 12-5 Rimbo. Riktigt övertygande seger. Ja, det får man säga.
Yep. Det var det. Det var det. Grattis Rimbo. Geting fick jag på mig. Vi ska göra en liten uppdatering så vi kommer snart tillbaka.